jakten i full gång. Man kan vara mitt i nu. Molly! I studset. Kom då Molly! Stackars Kamo som stod och blockerade bakom bäcken. Gisses får du ha krut i det. Han var rastlös. Alice, vill du inte leka med dig? Kom då. Ja. Jag vet att jag tar någon och så Kamos där. Han sprätter i jucken. Ja, han bara leker färdiga. Jag vill inte att... Nej, Kamos inte slicka. Hej. Inte slicka. Försök, men inte slicka så. Bra på att finta Molly. Som sagt, det brukar bli brutalt när det vänder så. Det är bra Molly. Alice blir bitet så man börjar hejda det sen. Ja, så länge ni har roligt ja. Jesus. Han är sportarbetare, han har lite. Han hittar sina egna hörnor. Vad gör du där borta, Kamos? Ja, han är ju inte borta, han är ju här. Han stängs bort. Kom igen Molly. Är ni färdiga? Jag hoppas han är färdigsprunget. Ja. Är det färdigsprunget?